slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa måltid för kropp och själ. 4 veckor i träpanel. Wedding värmer lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara vastu, hångorna på släppan stressina. Vastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara vastu, hända på så släpp in bara i. Bara vastu, jo. Vi ska vara vastu, hångorna på släppan stressina. Vastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara vastu, hända på så släpp in bara i. Bara vastu, jo. Ja, just ja. Helpo vanno med rongono. Tick, tick, tack och en gorkano. 90 grader, vi är nästan där. Eva på värman, ja. Steitten lackar, ja, ja. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara vastu, hångorna på släppan stressina. Vastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara vastu, hända på så släpp in bara i. Bara vastu, jo. Bara vastu, bara vastu, bara vastu, bara vastu, bara vastu, bara vastu. Vi ska vara vastu, hångorna på släppan stressina. Vastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara vastu, hända på